stort grattis till den här utmärkelsen om årets arbetsplats. Värme vårdcentral. Hur känns det? Känns jätteroligt. Varför tror ni att ni har fått den här utmärkelsen? Jag tror att vi har fått den för att vi är väldigt härligt gäng som jobbar här. Vi har väldigt roligt på jobbet. Och det är någonting jag även tror att patienterna ser, för vi sätter alltid patienten i fokus. Har ni någon idé om vad ni ska göra med prispengarna? Nej. Jag hoppas det blir något kul i alla fall. Värme vårdcentral präglas av en härlig atmosfär. Det är ett riktigt gott medarbetarskap här. Duktiga chefer. De jobbar framtidsorienterat. De är i en tid där man har tuffa uppdrag och möta första linjens hälso- och sjukvård, så gör de det förbaskat bra. Det är alltid positivt att vara här och träffa personalen som jobbar på den här arbetsplatsen. De är duktiga. De har personcentrerat förhållningssätt där de ser människan bakom patienten och har ett mycket tillmötesgående sätt. De är riktigt duktiga.